Välkomna tillbaka. På tisdag så är det tre år sedan terrordådet på Drottninggatan. Klockan 14.53 fick polisen det första larmet och sen så är det många som vet vad som hände. En av dem som uppmärksammades väldigt mycket det var Ebba som bara blev 11 år gammal och ett av dödsoffren i det här terrorattentatet. Och jag har bjudit in Janette Åkerlund, Ebbas mamma Eh, vi satt och pratade om det, du och jag, att det är ju nästan omöjligt att eh, sätta sig in i hur det är att förlora ett barn. Ja, nej men jag förstår det. Och jag har, eh, precis som jag sa, svårt att förstå det själv. Mm. Eh, det är ofattbart även för mig, faktiskt. Och den här eh, årsdagen, som är 7 april eh, det är ändå så att du, minnena kommer naturligtvis tillbaka. Ja, men det gör de ju, och det här är ju en väldigt svår tid för mig varje år. Mm. Men sen, min, hon är ju med mig jämt. Ja. Jag minns ju henne jämt. Jag kommer nog aldrig att gå utan henne i livet. Mm. så är det, Hon är med mig dagligen. Ska du beskriva? för Ni hade en speciell relation. Hon är, du har ju beskrivit henne som en speciell tjej. Ja, det tycker nog alla mammor i och ja. för sig. <laughs> e, papper också, för den delen. Men, eh, jo, men jag tyckte att hon var speciell. Hon uh, var väldigt klok och eftertänksam och uh, samtidigt väldigt rolig. Uh, och, uh, ju äldre hon blev, desto närmare kom vi ju varandra också, Man blir ju som kompisar. Mm. Vi gillade att göra samma saker. Vi reste ihop, vi var ute och cyklade. Vi älskade att ha middagar hemma, och hon älskade när folk sov över. Och, ja, men vi hade väldigt, väldigt mycket roligt ihop. Och aktiv på olika sätt i skolan, förstår man, med sina aktiv. kompisar. Ja. Ja. Och på fritiden. Mm. Ja. Ni var ju skilda, eh, och hon bodde om att bo mellan er. Mm, den här speciella dagen så var hon på väg till dig, var det så? Eh, hon skulle till mig precis på efterskolan den dagen. Mm. Eh, och jag hade ju... Eh, det, det blev ju jag, jag brukade ju inte möta henne på fredagarna just. men just den här fredagen så gjorde jag faktiskt det, för vi brukade ju träffas. De veckorna som hon var hos sin pappa så brukade jag möta upp henne på, på tunnelbanan och så åkte jag i, tillsammans med henne till Centralen. så fick vi tio minuter extra varje morgon mm. och prata lite och prata ihop oss om vad vi skulle göra nästa vecka. Och, så där. Eh, och Nu fick jag chansen att göra det den här morgonen, och det är jag jätteglad för. Att för, det blev för då så. möttes ni som ni det brukade? Var en slump. Ja, då möttes vi som vi brukade. Mm. Och Jag fick säga till henne att jag älskar henne. och Hon var jätteglad och sprudlande den här dagen, för det mm. var ju påsklov. Just det, det var posten. Så det, var ju, ja, det är ett mm. fint sätt att minnas henne på. Att hon var så lycklig. Det mm. har jag tänkt många gånger. Att, hur fick du reda på att det som hade hänt? Eller att hon hur, inte... jag, alltså, jag visste ju inte vad som hade hänt. Jag förstod ju att det hade hänt någonting eftersom jag inte fick tag på henne. Vi pratade ju alltså när hon gick av bussen. så pratade vi i telefonen. Så det är ju bara ett par sekunder innan det hände. Och när jag kom ner på gatan för att möta henne då jag befann mig ju väldigt nära så, så såg jag ju att det var en... Ja, att det hade hänt något. Det var ju blod överallt och det var ambulanser och poliser och alla skrek. Och, så jag tänkte att det var tur att inte Ebba gick av det hon brukar göra, för då hade hon sett det här. Och Sen så sprang jag vidare mot Rådmansgatan där jag skulle möta henne. Och När jag kom ner där så såg jag ju att den här bilen hade kört in i och, och Då började jag ju ringa henne, och det var upptaget. Så jag trodde att hon var... Hon pratade i telefon, som vanligt. Mm. Mm. Men och Jag mässa och sa att hon var tvungen att sluta. Prata. Men sen till slut så, så förstod jag att det var mobilnätet. Att hon måste tappa telefonen, eller, för sen hittade jag den inte. Jag hade den här funktionen, hitta min iPhone, och den var nedkopplad. Det var ju inte möjligt liksom, när det gällde... Öppna. Redan då började du... Jag förstod att någonting tankarna. hade hänt henne, men jag mm. trodde ju inte... Alltså hoppet är ju det sista mm. som överger en, och det var ju så för mig också. jag letade ju efter henne länge. Men äm, jag, jag förstod... och Jag tänkte att hon hade tappat mobilen, mm. Jag tänkte att hon hade ramlat. Hon klagade väldigt ofta på att folk inte såg henne. Vuxna människor såg inte henne, så att hon tyckte att alla gick på henne. och Jag kunde tänka mig att om det var en krissituation och folk bara mm. springer för att de är rädda så har de kanske ännu svårare att se någon som är lite kortare. Så jag tänkte att hon hade, hon hade kunnat ramla i rulltrappan mm. eller, ja, och tappa minnet. Eller, mm. ja, jag tänkte... Man försöker tänka alla möjligheter. Hur lång, någon tid, hade tagit hur lång hand om tid tog det sen innan du fick besked om att hon var ett av offren? Ja, det var ju vid femtiden på lördagen, mm. så det var ju väldigt lång tid ja. efteråt. Mm. Mm. Och under tiden så lämnar inte hoppet den naturligtvis? Nej, det gör ju inte det. Jag, jag efterlyste ju henne. Och Det gick ju som en löpeld genom hela mm. Sverige. Och det minns sen ju jag och många med mig att du gjorde. det. Mm. Och sen, samtidigt, samtidigt eller inte samtidigt, utan flera timmar senare, så pratade jag med Missing People. Jag hade ju kontakt med dem med jämna mm. mellanrum. Och Då så sa de att det kunde vara fara för hennes liv att efterlysa henne eller eh, gå ut med det innan, innan man hade fått klartecken från polisen. Så Då fick jag ju panik för den sakens mm. skull. Så då började jag ju försöka dra tillbaka den här efterlysningen och, mm. och det, det går ju inte, mm. när det väl har rullat igång. Liksom. Sen får Så. du det där värsta tänkbara beskedet. Mm. Hur, hur var den där tiden sen, efteråt? Det fick ju väldigt mycket uppmärksamhet, hela den här händelsen där hon blev på något sätt nästan en symbolperson. Mm. Det var blommor. Eh, Överallt, på polisbilar, och på, mm. på gatan och ja, på Sergels Precis. Jag har själv tänkt den tanken. Och Jag tror att det var i Norge man sa att hon den här bilden blev att Ebba blev en, en symbol för kärleken, vilket mm. kändes ju fint, såklart. Mm. Men, men det är klart att det var fruktansvärt. Mm. Och Jag kunde ju inte delta i den här. Jag ville verkligen åka in till stan och vara med på den här manifestationen på Sergels torg. Mm. Men jag, jag hanterar inte det, Nej. helt enkelt. Så. Vi kan ju titta lite grann. En av dem som kommer att vara med nu när ni firar eller håller hennes minne är ju Nano i år. Som, ja, ja, i år mm. så Vi ska prata mer om det. men Han var en av de artister som stod på Sergels torg. Och så här lät det. But you gotta keep on trying, gotta hold going. I've got the feeling I'm going. I've got the feeling I'm going. I've got the feeling I'm going places. I've got the feeling we're going. I've got the feeling we're going. I've got the feeling we're going places. Är fin. Han är fin. och Han ska vara med, som mm. sagt. Fast det blir på ett helt annat sätt, eftersom vi är mitt i den här coronakrisen. Det där var väldigt många människor, och nu kan man inte göra så. Nej. Hur Nej. ska ni minnas Ebba? Vi, vi planerar ju fortfarande att, ta, att genomföra eventet och eh, stipendieutdelningen. Vi känner att det är viktigt att mm. göra det den här dagen. Men det är klart att vi försöker hålla oss till alla regler som finns och vi vill ta vårt ansvar såklart. Vi har dessutom en som dessvärre befinner sig i riskgruppen, så Janne Schaffer kommer ju dessvärre inte att kunna vara med på plats, mm. även om vi har planerat att genomföra det här utan publik, för mm. så blir det. Och Vi är inte så många som kommer att vara på samma plats samtidigt. i och med det. Men och Ni kommer att livesända det på Facebook? Vi kommer att livesända det på Facebook så att alla kan vara med i sina hem. Ja, där alla sitter <laughs> ja, isolerade. Och Ebbas änglar. Vi kan lägga ut den adressen så att man kan följa det här. Ja. Och Du ska få berätta mer om en stund. bara. Men Jag tänkte bara gå tillbaka till hur tar man sig igenom en sån här sak. Hur har du gjort? Jag vet inte om man kan ta sig igenom det. Jag tror att det handlar om att försöka leva i det. Och det är inte lätt. Jag tycker inte heller att det är lätt. Jag försöker hitta saker som jag tyckte var roliga tidigare att göra. Jag Ja, det är ungefär som att äta en morot när man är sugen på något annat. Men jag tror att om man gör det... Fler, ju fler gånger man gör det, går det ut i, i naturen, promenerar mm. så stärker man sig själv. Jag har läst mycket. Det eh, finns många intressanta böcker. Som, eh, och musik mm. är ju fantastiskt, det är helande. Du skaffade också en liten valp, mm. eh, som ju var någonting som jag bara så gärna ville ha. Precis. Det här ser vi en jättefin ja, bild. Lilla Eddie. Mm. Eh, hon hade ju en katt, Ebba, mm. och eh, hon gillade den väldigt mycket. Den gick tyvärr bort nu i, i januari. Och, eh, då kände jag att eh, jag orkade inte eh, det, faktiskt. Jag orkade inte vara ensam, jag orkade inte med känslan av att inte vara behövd. Mm. Eh, av någon på det sättet. Så då skaffade jag mig en kille. Jag mm. <laughs> köpte en kille. Du köpte en kille. Ja, precis. Mm. Och, eh, som fyra månader, som då? är fyra månader. Som mm. är månader och eh, som verkligen ser till så att jag kommer upp på månaderna. och som eh, dessutom är rätt leksugen. Så att vare sig jag vill eller inte så är jag tvungen att ta fram barnasinnet emellanåt. Mm. Och tänka, och tänka på Ebba. Ja, hon Hur? älskade ju just... Inte just den här rasen, vet jag inte om hon kände till. men mm. hon tyckte väldigt mycket om chihuahua. Mm. Ehm, och mm. gillade ju att titta på de här filmerna Chihuahuan i Beverly mm. Hills och sådär. <laughs> så. Att, det här är ju en blandning, att ha chihuahua i sig. Det här att du har henne med dig hela tiden, du kommer på dig själv att du pratar med henne och har dialoger, eh, hjälper det dig? För att jag tänker att man kan ju också fastna i en sorg som gör att man inte nästan kan företa sig någonting. Ja. ja men det hjälper mig. Jag vet inte om det är vanligt att, att man, när man hamnar i en sån här kris att man söker eh, något form av ljus i den krisen. Att det liksom inte är slut efter döden, att det finns eh, något annat, såklart. Och eh, Sen tycker jag att det har hänt mig väldigt mycket konstiga saker också som gör att det ändå finns ljusglimtar. Man känner här, men det där var ju, Nu måste hon ha busat med mig. Mm. Eh, och det är klart att det blir en tröst. Mm. Eh, det blir det. Du, det, jag kan tänka också att det är lätt att hamna i hatkänslor. Mm. Eh, det blev ju en rättegång. Var du med där? Ja, varje dag. Mm. Var det någonting som var bra, eller var du tvungen att vara det? Eh, från början så visste jag nog inte. Från början ville jag bara veta eh, vad som hade hänt. Eftersom, som jag sa, jag befann mig själv på Drottninggatan eh, och jag såg en massa saker som jag inte riktigt kunde sätta ihop till ett helt pussel. Och, eh, man pratade aldrig om någonting annat än de som var döda. Så jag visste inte vilka som var där, vilka som hade drabbats vilka de människorna som låg på gatan var. Jag, och jag ville veta det för att mm. få en helhetsbild. Det var ju fler än jag som hade blivit drabbade. Mm. Och, så det, det var från början anledningen till att jag satte mig på rättegången. Och sen visade det sig att det var... Bra av andra skäl också. Jag träffade ju väldigt många människor som betyder mycket för mig idag mm. eh, under rättegången. Människor som också var drabbade. Ja, precis. Mm. Så eh, det, var, det fanns mycket bra med att vara kilo där. Kilo dömdes ju. Är du, kunde du separera de här känslorna av hat? Eller har du styrt bort dem? Jag har nog försökt att inte ge honom det utrymmet. Mm. Men det är klart att den dagen jag satt i, i salen och själv skulle, det heter ju inte höras mm. så då var jag ju väldigt bestämd på... För jag hade, varit, jag hade upplevt så många gånger att människor inte ville ha honom i salen när de hördes eller vittnade. Och Då fick han sitta på annan plats, och det var fel på ljudet och det var fel på ja, kopplingen mellan de här salarna. Eh, och jag kände att jag ville liksom inte låta honom komma undan. Så kände jag. Eh, så Därför var det viktigt för mig att han satt i salen och att, han, eh, att jag kunde titta på honom och att han hörde vad jag sa. Liksom. Mm. Nu satt, hade han satt sig lite bakom sin eh, eh, tolk där, så att mm. han tittade inte på mig i alla fall. Men han var i alla fall där. Och, eh, ja. Vad var det för känsla? Du ville inte att han skulle komma undan. Du ville att han skulle se dig. Ja, jag ville att han skulle se mig och höra vad jag hade att säga. Mm. Så kände jag. Att Minns det var vad du vad för mig Nej, det kommer jag nog inte ihåg. Som... Eh, jag jag eh, var otroligt fokuserad den dagen. Och mm. det var, men eh, eh, jag förklarade nog bara vad det innebar för mig och vad det in, innebär för vem som helst, naturligtvis, mm. att förlora ett barn. Och att någon annan väljer att ta det barnet ifrån mig, det är mm. ju... Eh, ja, så det... det... Det som du har ägnat mycket tid och kraft åt är ju den här stipendiefonden mm. eh, som heter Ebbas änglar. Ja. Och det, vad jag har förstått är det i hennes anda väldigt mycket. Ja, men det är det. Berätta, vad är själva inriktningen? Ja, eh, man kan säga att det är från två håll egentligen. Ebba och jag, Först och främst är det ju taget ur... Jag ville skapa någonting som var i hennes anda och vad gjorde hon? Jo, hela hennes fritid handlar ju om olika aktiviteter. Eh, och Hon har testat det mesta, mm. i alla fall det mesta hon vill testa. Eh, hon spelade och, gitarr, vet jag. Ja, och dansade och red. Och eh, pingis och basket och piano. Eh, alltså, mm. nån måtta får det ju vara. Mm. Det sa jag faktiskt den terminen. Nu måste du välja lite. Men <hör> så utifrån att hon hade möjlighet... Jag tror att det är jätteviktigt med fritidsaktivitet för barn. Jag tror att det bidrar till att man, att man riktar sin energi mot nåt positivt –istället för att kanske eventuellt hamna i någon negativ... Och vilka har ni delat ut till tidigare? Vilka barn mm. tänker du på? Mm. Ja, förra året så delade vi ut till sex stycken olika barn. Mm. Två konståkare i Umeå. Mira, som har gått musikallinjen den här, den här tiden, det här året. Och Hon kommer även att sjunga på årsdagen, så då får vi höra henne igen. Mm. Och vilka vi... Vilka åldrar? Är de i ungefär samma åldrar? Som det är lite er. olika åldrar. Ja, precis. Men mm. Mira är lika gammal som, som Ebba. Mm. Eh, sen har vi lite äldre. Vi hade en, eh, två killar mm. eh, som var lite äldre. Mm. Eh, som nu är. Kan du avslöja vem som får det nu, eller är det, är det hemligt? Nej, det är inte hemligt. Eh, det är det absolut inte. Men, eh, det är ju roligt om vi ser det på årsdagen. Tycker ja. jag. Dessutom kan jag säga att vi har utökat i år. Mm. Så att det är Några som kommer att få det på årsdagen. Och Sen har vi utökat för att kunna hjälpa ännu fler barn. Så att Det är några som, blir även, som får månadens änglagåva. Mm. Så att det fortsätter lite under hösten om man följer mm. oss på sociala medier. Och Det här förstår man att Ebba hade gillat. För hon var väldigt ja. engagerad. Ja. i de ja, som får illa och så vidare. Mm. Dessutom så gillade ju hon att hjälpa andra. Mm. Människor. Vi, eh, vi hade ju, vi har ju... Jag har fortfarande ska jag säga, ett fadderbarn i Indien men det var ju vi som skaffade det, mm. Ebba och jag. Eh, och så tyckte hon tyckte om att gå och handla julklappar och ge bort. Det fanns de här insamlingsställena som Giving People har. Eh, och så hade vi andra i, klappar under granen till olika organisationer, Stadsmissionen. Eh, så att hon var ju liksom med. Hon gillade det. Och sen det här med aktiviteten, och det har ju då format Ebbas Änglar mm. som eh, gör båda delarna. Mm. Ja, du... Eh, fantastiskt att du kan driva det här vidare för det är som sagt så också hon kommer att komma sig ihåg. Vi mm. påminns om Ebba hela tiden. Eh, vad kommer du göra på tisdag? Jag kommer... Ja, det är svårt att säga faktiskt mm. i de här tiderna mm. för man vet inte vad som Nej. händer den här veckan. Men våra planer är ju då som sagt att genomföra det här, så jag kommer ju vara där. Eh, det kommer att vara några... Nano kommer att vara där och de andra, som, eh, andra musiker och talare kommer att eh, befinna sig på plats också, men ingen publik. Janne, dessvärre, vill vi inte... Vi, eh, inte Eh, bidra till att... Eh, vi, vi vill inte utsätta honom för nån fara. Han har fyllt ja, 70, ja, så, då så han, att ha en att, eh, han får vara med på eh, en liten dvd. som vi... En unik inspelning, faktiskt. Mm. Så att han kommer att medverka på det sättet och eh, han kommer säkert att skicka en och liten hälsning. Vill man se det live så. så är det 16.30. Då är det 16.30 på Facebook. På, på Facebook. Mm, på Facebook. Mm. Ja, Då ska vi tänka alldeles extra på både dig och Ebba och Ebbas pappa som jag har varit här och berättat mm. om sin dotter också. Mm. Tack. Tack ska du ha för att du kom hit. Jeanette, ta hand om dig och eh, krama din hund. Ja, <laughs> för då får man krama. Ja. Tack. Vi ska gå vidare i programmet. Och, eh, senare i programmet, om en liten stund eh, så kommer socialministern hit, eh, Lena Hallenberg. och... Eh, Förlåt, Helena Hallengren. Eh, och hon har ju jobbat dygnet runt med de här frågorna och krisen. Dessutom så ska ni få höra om ett sår i svensk historia som man inte så ofta uppmärksammar. Och Det här handlar om samerna. Eh, ni ska få träffa en författare. Hon är själv same. Och hon började gräva i en historia som hon själv inte hade förstått vidden av. Lyssna på henne alldeles strax.